Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur det politiska klimatet var vid tiden för mordet och förstår hur viktigt det var för Sverige att alla utrikesrelationer kunde skötas trots mordet. När UD till och med hade representanter närvarande i Palmerummet. Med alla nya förklaringar för att faktiskt just de baseballpoliser som var inblandade i kvällens hemliga övning rimligen var just de vi själva skulle plockat ut för att agera motståndsrörelse om Sverige blev ockuperat av Sovjetunionen. Vi lyckades genom de olika beläggen för vad som faktiskt hände på mordkvällen förklara vilka spår som är helt orimliga i sammanhanget. Så nu när ni väl förstår att det var den hemliga övningen som var det starka motivet till mörkläggningen, så bör ni även inse att både det verkliga händelseförloppet och inblandade gärningsmännen redan finns bortstädade i materialet. Då kommer frågorna. Hur hittar vi det? Vad är det som städats bort mest? På vilket sätt har det städats bort? Hur kan man avgöra det? Det är det som är så fantastiskt. Med vittnespsykologisk kunskap, när det räcker med den informationen som finns tillgänglig för att avslöja de motiverade lögnerna från Palmeutredningens sida. I denna del kommer vi att fortsätta att fokusera på vilka som låg bakom dådet och hur det gick till. Precis som tidigare kommer vi utgå från mordplatsen, då det blir mest beskrivande för de flesta. Nu efter att vi tagit avstickaren och alla poliser och Säpo-personers förhavanden är klarlagda kan vi fokusera på de två personer som vi har kvar vid mordplatsen att identifiera. Precis som i de flesta polisutredningar så kan en person ofta leda oss vidare till en annan mycket mer intressant person för utredningen. Så fokus kommer framöver ligga på mannen i blåa täckjackan som paret träffade kort vid reklampelaren utanför Dekorima. Genom beskrivningarna av de olika vittnesutsagorna så går det även lätt att förstå att den ena personen är precis det som möjliggör att den andra personen får sin möjlighet till att iskallt och professionellt skjuta statsministern. Som tidigare lyfts fram, bortförklarar en Säpo-chef sitt ansvar med att det var ett möte av privat natur. Baserat på att Lisbeth Palme talade om för sköterskan på Sabbatsbergs sjukhus att det var Olof som ville gå förbi Dekorima och att Hans Holmér uttalat sig att offret själv valde platsen, så blir det väldigt tydligt att det var en vän till Olof som det handlar om. Som vi tidigare beskrivit har vittnet Anders Delsborn, som såg paret samtala med mannen, lämnat signalementsuppgifter på en man med blå täckjacka till polis Ingvar Vinden. Vi har även fått samma uppgift från vittnet Anders Björkman, som lämnade beskrivningen av den blåa täckjackan till polis Lena Lör, vid mordplatsen. Tidiga och ännu oförvanskade uppgifter från Palmeutredningen. Men, det uppstår då många frågor.
Varför skulle Olof träffa en vän en sen fredagskväll i februari? Varför bjöd han inte hem vännen istället? Varför var det avtalade mötet så kort? Varför just utanför Dekorima? Vi försöker ta reda på vem mannen är, så får vi se om allt klarnar. Men först tar vi reda på vad som faktiskt händer vid mordplatsen via vittnesförhören och vittnespsykologisk kunskap. Vi har nämligen ett annat fantastiskt vittne som är mycket avgörande när det gäller mannen i blåa täckjackan. Det är vittnet Nicola Fauci. En 23-årig kock som promenerar norrut på Sveavägen. När Nicola går norrut på Sveavägen möter han nämligen statsministerparet och en man som verkar följa efter i just en blå täckjacka. Mannen som följer går en bit bakom, men också närmare vägen på trottoaren jämfört med paret Palme. Nicola är ett mycket trovärdigt vittne eftersom han känner igen paret, reflekterar över att personen som följer paret verkar för gammal för att vara en livvakt. Det är också mycket intressant att baserat på när vittnet Nicola möter paret tills att skotten hörs, är det en lucka i tiden som innebär att paret rimligen stannat på vägen av någon anledning. Vi läser i vittnet Nicolas förhör och plockar ut det som är viktigt när det gäller mannen i blåa täckjackan. Men eftersom det är genomgående är förhörsledare när det gäller det här vittnet som finns på den så kallade svarta listan behöver vi vara extra kritiska mot informationen. Samtidigt förstår vi också att det då är ett viktigt vittne. I vittnet Nicolas första förhör efter att han hört skotten. Till en början när Fauci tittar mot gruppen ser han inte till den man i blå jacka som han mött gående efter paret Palme. Efter cirka 10 sekunder lägger Fauci märke till mannen då denne är halvvägs in i en port eller någon entré, en bit bakom gruppen av människor. Mannen är sedan försvunnen en stund för att ånyo upptäckas av Fauci då han lutar sig ut. Det är bara jackan Fauci ser. Det är på jackans färg Fauci igenkänner mannen. Mannen försvinner därefter ånyo in i portenprånget. Det visar sig även senare, under rekonstruktionen, att allt tyder på en fördröjning i tid mellan att vittne Nicola Fauci möter paret och den efterföljande mannen till att skotten faller. Luckan har då uppskattats till 30-40 sekunder. Allt tyder här på att det är precis som vittnet Anders Delsborn uppger om att paret samtalat med någon vid reklampelaren, där han till och med kan placera ut personernas positioner, rimligen är tiden för ett kort möte. Så beskrivningen av vittnet Nicola går inte tolka på något annat sätt än att mannen i blåa jackan först inte är synlig, vilket rimligen tyder på att mannen står kvar bakom reklampelaren från den positionen där vittnet Nicola står. Det är alltså inte vittnet Anders Björkman som blir chockad och fryser till innan han tar ett steg in vid Dekorima ingången. Rörelsemönstret på personerna är helt annorlunda. Nicola får sedan syn på mannen igen då han är halvvägs in i en port eller någon entré. Det tyder alltså på att mannen snabbt ger sig in bakifrån reklampelaren och in mot huset. Det som blir väldigt tydligt på alla bilder från platsen blir att det handlar om öppningen vid Dekorimas varuintag som är den som är närmast. Den är även så pass stor och djup så att det går att snabbare försvinna in med farten som vittnet Nicola antyder att mannen med blåa jackan har, som inte alls beskriver hur vittnet Anders Björkman beskriver vad han gjorde. Mannen med blåa jackan tar alltså skydd i öppningen och lutar sig ut och försvinner, precis som om han också är chockad över händelsen och inte vet vad han ska göra eller ta vägen. Det är inte heller samma rörelsemönster som vittnet Anders Björkman beskriver själv. Det är även här vittnet Jan-Åke Svensson uppgift om en man som är 20-30 meter bakom paret. Mycket rimligare handlar om mannen i blåa täckjackan än vittnet Anders Björkman. Så vi måste verkligen reda ut det här med stöd av vittnespsykologisk kunskap, att många utgår ifrån att det bara är Anders Björkman, förutom paret Palme, som befinner sig i området runt reklampelaren. Fundera verkligen på var den sanningen kommer ifrån. Är det från Palmeutredningen?
är det från alla personer i olika forum som påverkat vem som är vem? Finns det ens en vettig analys över personen vittnet Anders Björkman som är gjord för att förstå personen och vad han rimligen upplevt i de utsagor han ger? Anders är ett mycket trovärdigt vittne som gör så gott han kan under de förutsättningar som råder. Förkasta inte hans bidrag eller förminska som Palmeutredningen gjorde och utnämnde honom till riksfyllot bara för att du själv inte förstår sammanhanget och helt naturliga förklaringar kring det. Palmeutredningen hade i alla fall ett starkt motiv till att misskreditera vittnet eftersom han hade så viktig information att faktiskt bidra med. Det kommer absolut komma otroligt en välförtjänt hyllning till vittnet Anders Björkman framöver, men den får vänta och det beror bara på att Anders bidrar med så mycket, så för att alla ska förstå hur mycket behöver vi gå igenom, mycket mer. Så det blir dags för en nödvändig ifrågasättande fråga. Om nu vittnet Anders Björkman, precis vid mordplatsen, direkt efter händelsen, för polisen Lena Lör uppger ett signalement på en person som har en blå täckjacka. Hur är det då ens möjligt att det inte är en person till på platsen? För det är väl inte vittnet Anders Björkman som har samtalat med paret Palme? Det som vittnet Anders Delsborn uppger. Inbillar sig vittnet Anders Björkman när han uppger att de tre personerna verkar ha trevligt. Ni förstår säkert vilka svar det rimligen är på frågorna. Det är såklart på gränsen till tjänstefel av en palmutredning att inte ta alla dessa uppgifter på allvar, och det är även just det som avslöjar hur ointresserade och mörkläggande poliserna var redan från början. Att Lisbeth inte nämner någon om mannen eller mötet kan ha sina motiv, som ni nu förmodligen inser går hand i hand med palmutredningen. Att jämföra vittnen Anders Delsborns och Anders Björkmans signalement med de andra från själva mordplatsen efter skotten talar även det mycket tydligt om att det är två helt olika personer. Att då paret Palme skulle pratat med gärningsmannen blir också en sanning som hjärntvättat många under fantastiskt många år. Det blir en vedertagen sanning att utmana framöver eftersom materialet, så konkret, säger något annat. Så det är viktigt att här själva reflektera över hur så pass konkreta uppgifter i materialet helt kan misstolkas och städas undan av mörkläggarna under 37 år. Visst kan det vara svårt att förstå hur en person bara går upp i rök vid mordplatsen. Men stämmer det verkligen? Vi kan i just detta exempel, bara med vittnespsykologisk kunskap, ge en rimlig förståelse för vad riktad uppmärksamhet handlar om. Det blir då väldigt rimligt att anta att om nästan alla vittnen, efter skotten, har fokus mot själva mordplatsen för att förstå vad som händer, så blir det naturligt att inte kunna uppfatta saker som händer utanför den riktade uppmärksamheten. Det blir därför helt naturligt att man får förlita sig på just det vittnet som har sin blick riktad i den riktningen, vilket är vittnet Nikola. Det går inte att förkasta hans uppgifter för att ingen annat vittne har sett det som han har sett. Nikola har en helt annan position och då en annan utgångspunkt. Han är för övrigt det enda vittnet som har en tanke på att skotten skulle kunna ha något med paret Palme att göra eftersom han nyligen mött dem. Bara det sambandet gör att du förstår att det kan vara något viktigt som händer och därför försöker förstå situationen och ta in alla detaljer. Det är nästan skrämmande hur lite personer i olika forum förstår att det är den här kunskapen som gör att man kan bedöma och värdera vittnens utsagor på ett helt annat sätt, med rätt kunskap som grund. Men åter till mordkvällen och mordplatsen. Om nu inte så många vid mordplatsen har fokus på mannen i blåa täckjackan efter skotten, var tar han vägen? En mycket rimlig gissning är att han i alla fall inte försvinner in på Tunnelgatan, eftersom ingen har sett det. En annan rimlig gissning är att han försvinner norrut på Sveavägen, bort från mordplatsen. Rimligen försöker han undvika att vara synlig, eftersom han själv förstår att han är inblandad i samband med att skotten föll och Olof Palme bara ramlade ihop. Så vilken väg tar han?
Vi tar som vanligt hjälp av vittnesutsagor. Så efter att mannen med blåa täckjackan gömt sig vid Dekorimas varuintag så springer han rimligen norrut på Sveavägen till antingen Adolf Fredriks kyrkogata eller Kammakargatan och tar höger mot Luntmakargatan. Hur vet man det? Därför att på Luntmakargatan mot Tegnérgatan stöter han på vittnet Sigge Cedergren. I samband med att han ställt ifrån sig bilen på Luntmakargatan och hans kamrat klev ur bilen blev han varse en mansperson som kommer springande Luntmakargatan norrut. Cedergren hade lämnat sin bil norr om korsningen med Tegnérgatan och de ser alltså mannen då komma bakom dem sett i deras färdriktning. Mannen kommer därefter springandes emot Cedergren och hans kamrat och när dessa då är på väg mot Cedergrens bostad så de kommer att mötas någonstans i korsningen Tegnérgatan, Luntmakargatan. Den springande mannen fortsätter Luntmakargatan norrut och Cedergren och hans kamrat går mot Luntmakargatan 16. Cedergren beskriver mannen så som varande i 35-årsåldern. Han bar en halvlång ljus, troligtvis blåaktig jacka. Likaledes hade han ljusa byxor. Cedergren kan inte uttala sig om huruvida mannen bar huvudbonad eller inte. En annan orsak till att Cedergren lade märke till mannen, eller kanske att denne hade haft en något stirrande blick när han tittade på dem. Cedergren har även funderingen nu att de möttes precis i korsningen till Tegnérgatan Luntmakargatan. Finns det även en chans att mannen vikit av och sprungit till Tegnérgatan nordöst ut? Nu får man vara väldigt kritisk till förhör som blandar sidor av olika typ i samma förhör. Två sidor är vanliga spaningsuppslag, sedan kommer vanligt papper. Texten längst ner på sidan 1 har mycket längre mellan bokstäverna, så i princip skulle första sidan fram till den texten vara ursprunglig och resten redigerad och tillrättalagd. Med tanke på vad just detta vittne senare varit med i för cirkus är det en mycket rimlig gissning att just detta skett. Men det är samtidigt troligt att Sigge faktiskt sett en man komma springande. Varför skulle annars en Sigge finnas i utredningen? Strax får förhörsledare Ture Nessen ta vid Sigge och då är i princip vittnesförhören väldigt riktade mot en viss blandmissbrukare från Sollentuna och då blir det mycket svårare att hitta vad som kan vara verkligt och inte. Men rimligen försvinner mannen med blåa täckjackan sedan Luntmakargatan mot Rådmansgatan, sedan rimligen Rådmansgatan mot Döbelnsgatan. Men det kan även vara till Nergatan till Döbelnsgatan, eftersom vittnet Sigge ändrar sig i förhöret, finns även en chans att mannen vikit av och sprungit till Nergatan nordöst ut. I alla fall fortsätter mannen med blåa täckjackan, Döbelnsgatan norrut, då han träffar på vittne Claes Brevits. Första förhöret med Claes är daterat till 87, men tyder bara på en rimlig felskrivning, då förhöret är utskrivet samma dag 86, vilket bör klargöra misstaget, som ibland händer. Mött en springande man på Döbelnsgatan den 28 februari 86 klockan 23.25. Claes ser plötsligt en man som springer på Döbelnsgatan i riktning mot honom och på samma sida. Avståndet mellan dem var cirka 50 till 100 meter. Mannen verkade uppjagad och liksom haltade eller linkade med vänstra benet. Claes reagerade eftersom mannen inte var förföljd. Där fanns ingen busslinje eller T-banenät som han hade bråttom till. Claes iakttog mannen hela tiden. Mannen som sprang, vek av från Döbelnsgatan till Rensgatan och sprang vidare mot Birger Jarlsgatan. Mannen vek av cirka 3-4 meter framför Claes i korsningen Döbelnsgatan och Rensgatan. I korsningen Kungstensgatan och Döbelnsgatan, en halv minut senare, ser Claes en polisbiket som kör längs Döbelnsgatan med påslagna blåljus, mot trapporna. Mannen som sprang var i de närmaste panikslagen, utan att han blev jagad. Gatan var i övrigt folktom. Claes sammankopplade mannen med polisbilen. Signalement, mörk hudfärg, sydländsk utseende, ej solbränd. Kan vara svensk.
30-35 år. Cirka 175 cm lång. Klädsel är blå jacka som sträckte ner till låren. Barhuvad, eventuellt. Joggingskor. Bar på plastpåse. Ansiktsform markerade drag vid kinder och ögon. Insjunken vid kinderna. Orakad. I ett senare förhör uppger vittnet Claes. Ja, det var ju framför allt ögonen jag tittade på. Nå, det var ju just det att han verkade väldigt. Dels så, han var ju ansträngd, så han flämtade ju liksom, när han kom. När han kom springande, så att, och ögonen, det var därför jag tänkte liksom att han kanske var påverkad av någonting. Och att han var, för ögonen var liksom alltså att, han var uppjagad. Nästan såg som en galen ut, jag har så svårt att säga. Men det, han, det var som att han var jagad eller också. Det fanns, finns ju ingen liksom busshållplats där eller någonting där i närheten. Ja, ganska, jag måste säga att kanske på något sätt ganska, skarpa drag, kanske. Förhörsledaren säger då. Du trycker in kinderna, vad menar du med det? Claes fortsätter. Ja, liksom att det kan framhäva kanske kindknotorna något alltså. Vidare uppger Claes, inget skägg, ingen mustasch, inga glasögon. Att det kan vara en sydlänning, baserat på hårfärgen och mörka ögonbryn. Lägger man ihop detaljer från dessa vittnen så framträder det att det var en person i blå täckjacka som är mycket stressad, stirrig, panikartad. Han har rimligen varit med om något chockerande. Analyserar man även rörelsemönstret blir det tydligt att mannen är i panik, inte riktigt vet vart han ska. Det blir som en flykt rakt ifrån mordplatsen i ett zigzagmönster. Det tyder rimligen på att personen varit helt ovetande om vad som skulle hända och bara springer i chocktillstånd från mordplatsen, utan att vara på väg till något speciellt. Av mycket att döma, både vad gäller signalement och tiden för observationerna, är det rimligt att personen är inblandad i mordet, men inte vad som faktiskt sker efter mötet med paret. Vi får se om vidare förklaringar stärker det. Att detta viktiga vittne Claes Brevits även nämner att han ser en polis piket i korsningen Kungstensgatan och Döbelnsgatan en halv minut senare, som kör längs Döbelnsgatan med påslagna blåljus mot trapporna, blir såklart mycket intressant. I ett senare förhör är det Rådmansgatan och en piketbuss som kryper upp Rådmansgatan. Den svänger runt hörnet och svänger upp Döbelnsgatan uppför backen. Det skulle absolut kunna vara piketen 3230 som är på väg upp till åsen för att hämta kollegan Djurfält som ställt tillbaka sin privata bil och nu behöver bli upplockad inför att piketen ska svara på det riktiga larmet. Vilket stämmer med en redovisning av bilar runt mordplatsen som togs upp i ett tidigare avsnitt. Nu börjar vi förstå att Palmeutredningen gärna vill begrava vittnet Claes i utredningen. Som vi tidigare tagit upp var parets biobesök inte så oplanerat som Palmeutredningen och familjen Palme gett sken av. Då blir det faktiskt intressant med uppgifter som sker innan mannen med blåa täckjackan promenerar efter paret fram till Dekorima. Även här har vi uppgifter om en man i blå täckjacka. Vi har till och med sådan tur att det finns uppgifter om en sådan man redan innan bion har börjat, och som konstnären Birgitta Wennerling ser titta in i biografen och som ser ut att leta efter Olof Palme. Som tur är lyckas konstnären Birgitta Wennerling teckna några bilder på mannen som passar mycket bra ihop med de drag som även vittnet Claes Brevits beskriver. Men vi återkommer till fler detaljer kring det framöver. Det bästa med teckningar i just den här utredningen är att de är mycket svårare att lägga till, ta bort, byta ut, desinformerande uppgifter ifrån, som Palmeutredningen gjort med övrigt material. Så nu finns det flera uppgifter som talar för att mannen med blå täckjackans hela rörelsemönster både före och efter mordet i princip är klarlagt. Sammanfattar vi dem så ses mannen av Birgitta Wennerling innan biografen. Ett annat vittne, Kerstin,
ser någon följa paret över övergångsstället vid Adolf Fredriks kyrkogata. Vi har som sagt vittnet Nikola Fasi, som möter paret och sedan mannen. Vittnen Anders Björkman och Anders Delsborn, som ser mannen vid reklampelaren. Vittnet Nikola ser mannen igen efter skotten och senare ser vittnen Sigge Cedergren och Claes Brevits. Mannen flyr chockad i panik nordöst om mordplatsen. Det märkliga blir då varför man inte hört något om denna person i alla år. Varför har han inte trätt fram eller blivit igenkänd? Som ni kanske nu förstår, med den parallella stay behind övningens bortstädande, så fick mannen även bli en del av det. Så han var aldrig meningen att han skulle hittas. Länge trodde jag själv att jag aldrig skulle få reda på vem det var, men tack vare Palmeutredningens strategiska hantering av vittnen så fick allt sin förklaring till slut, men det kommer vi återkomma till framöver. Så bara genom att verkligen analysera mannen med blå täckjackans beteende och hans agerande både före och efter skotten, så blir parallellerna med övningen väldigt tydliga att ingenting oväntat var tänkt att ske. Men efter skotten förändrades allt. Det är även här det blir tydligt med skillnaderna i agerande mellan mannen i blåa täckjackan och gärningsmannen i mörk rock som väntade vid Dekorima-avfasningen. Agerandet och beteendet är helt olika. Mannen med blåa täckjackan är ogenerad, oförsiktig, framåtlutande, kort, medan gärningsmannen är upprätt, lugn, iskall och rör sig smidigt från platsen. Det är absolut två olika personer som har olika uppfattningar om vad som ska hända denna kväll. Men självklart finns det en koppling mellan dem, så hur tar vi reda på det? Det tar vi i nästa del. Men vi får absolut inte glömma vittnena i denna mörkläggning. De som måste få en upprättelse för vad de varit med om. Så vi måste granska vad vittnet Claes Brevits själv uppger att han var med om när han plikttroget försökte lämna uppgifter till Palmeutredningen, som visade sig på flera olika punkter vara extremt viktiga. Men det är inte lätt att förstå händelseförloppet. Om vittnet redan i förhöret 13 mars 86 uppger att han kontaktade Norrmalmspolisen, men receptionisten ville inte anteckna uppgifterna, utan Claes var tvungen att ringa. Han gjorde det och efter 2 timmar fick han lämna en redogörelse och lovade höra av sig. Claes fick höra av en kamrat att tipset inte fanns i utredningen om mordet på Palme. I förhöret 6 mars 89 uppger Claes att han hörde på radion dagen efter att Palme var mördad och vart det hänt. Då slog han på sin tv och insåg vart allt hade hänt. Han uppger att han ringde polisen men kom inte fram eller fick inget svar. Sedan när flickvännen kommer hem gick de ner till en polisstation och försökte lämna redogörelsen där, men där vill de inte ta emot den. Då gick Claes hem och ringde numret som uppgivits i tv. Efter ett par timmar kom Claes fram på telefonen och han kunde lämna vittnesmålet. Han fick då till svar att vi hör av oss om det är någonting, sen hände ingenting mer, förrän efter ett halvår senare. Då ringde det upp någon som tog ett vittnesmål, men han fick inte ut det rätt och Claes blev väldigt förvirrad över telefon. Samma person ringde ytterligare en gång och fick ta det där väldigt långsamt. Det var väldigt svårt. Visst går det att ifrågasätta vissa av Claes uppgifter baserat på informationen. Men tillförlitligheten i många uppgifter stämmer väldigt bra. Och jämför man informationen med vad andra vittnen har fått erfara i sin kontakt med Palmeutredningen, så blir tillvägagångssättet Claes beskriver mycket relevant och trovärdigt. Att vittnen inte fick lämna uppgifter till vilken polis som helst, det skulle alltså vara via telefonnumret, där vi rimligen redan nu misstänker att det fanns personal med tydliga instruktioner om vad som skulle nedtecknas och vilka uppgifter som skulle döljas om övningen. Att Palmeutredningen inte hör av sig på lång tid, eller först gräver i, när journalister börjar prata med vittnena, kommer ni ihåg sedan tidigare. Det finns andra detaljer som är intressanta att hitta i Claes förhör, men det får vi fördjupa oss i framöver.
Vi avslutar med en hyllning till vittnet Claes Brevitz som beskriver hans försök att plikttroget försöka lämna mycket viktig information om både grandmannen, som paret Palme även träffade vid reklampelaren utanför Dekorima, och uppgifter om den piketbuss som kryper upp Rådmansgatan och svänger runt hörnet och svänger upp Döbelnsgatan, uppför backen, ungefär vid 23:25. Efter skotten, men innan larmet går,